Flyg över stan, första gången premiär. Ja, eller hur? Redo? Jag flyger inte med hela vägen. Inte? Nej, så blir det. Du kanske ångrar det? Ja, precis. Jag var för långt den där, vet du. 7 kilometer i timmen framåt. Janne, hör du mig eller? Ja. Ja, det var Roy här. Jag tog en sväng över Barka. Vi ska i Kisa nu. Visst det. Tjena! Hör du mig? Jajamensan. Vi ska bort till Globen. Ja, kan vi göra. Flyga över Gamla stan också. Har du på kameran ibland nu? Jajamensan. Vilket fantastiskt härligt väder. Ja, otroligt underbart. Stockholm, stad i världen. Stockholm, Stockholm, världens stad. Stockholm, Stockholm, härlig är det. Stockholm, Stockholm, gör mig glad. Stockholm, Stockholm, stad i världen. Stockholm, Stockholm, världens stad. Hur mycket vatten det finns här i stan. Det är jävligt vackert. Vad är du, Petre? Till vem? Så bra, Roy. Han är här också. Ja, ja, jag såg Roy. Jag mötte han precis. Nej, prova för grönan här ungefär. Ja. Jag tänker mig när man ser Tele2 Arena. Den här paramotorn som flög in på arenan i en kabel. Ja, just ja! Vilket pucko. Han var duktig. Ja, men det var nog lite större tak antar jag. Det var lika med mitt tanke med det vi kallar dag. Så en del av mig kommer nog alltid stanna kvar. I Stockholm är jag född. Yeah, yeah. Kul att se från ovan alla byggnader och sånt där. Det ser ut lite på lägre höjd. Ja, vad häftigt att se alla inte går. Ja visst, det är jättefint. Varenda kåket tänker man inte på när man åker förbi de där husen. Men hur långt man ska flyga, det kommer ta en jävla tid att ta sig tillbaks. Ja, vad sa vi? 2 timmar om vi har 7 kilometer framåt. Ja. Jag är rakt ovanför dig snart. Har du trimmat ut nu? Ja. Ja, då går det fortare. Ja. Tänker verkligen som att det var Lego-bygge, alltså alla husen här nere, att det är en sån låtsas stad. Men inte snygga de här husen alltså. Ser ut som att de är byggda av flyttkartonger. Ja, jag testar mina nya grejer idag. Jag har värmestubor. Ja. Värmelångkalsonger, värmetröja och värmehandskar. Ja, det är mycket batterier. Ja, när man ser Bromma, då förstår man verkligen hur nära stan den är. Ja, helikopter står stilla på taket på Karolinska, så den är inte ute och rör på sig nu. Jag börjar dra mig hem från Stockholm. Jag är borta över Bromma nu. Ja, och jag är ovanför, var är jag någonstans? Universitetet typ. Det börjar blåsa mer nu va? Ja, 18 kilometer i timmen framåt bara. Downtown. Jajamän, jävla fint flyg alltså. Ja, härligt. Ja, faktiskt. Riktigt härligt. Det kommer inte en sekund. Nej, ja, det var inte stökigt på vägen ner bara. Ja, det var jäkligt stökigt. Ja. Just där. Ja, ja, jag kom ju där. Ja. Och så slog jag av på höjd. Tänkte jag ska glida hit, men jag kom inte fram. Ja. Det var på året också. Ja, det var det. Ja, det var stan idag. Det var härligt. Jajamän. Det fick en väldigt spännande start. Ja, det är lite lite. Ja.
nu är det ju corona längre. Ja, jag var fint. Ja, härligt.